med parollen landet först, partiet sen, talade statsminister Stefan Löfven på 1 maj i Landskrona och i Malmö idag. Han vädjade till alla demokrater i Sverige att delta i kampen mot extremism och brottslighet för att återställa framtidstron i Sverige. Dessutom lovade Löfven en extra miljard till bland annat kortare kö till vårdcentralerna. Vi tillför nu istället 1 miljard kronor till snabb vård för patientens bästa. Vi ska ta tag i köproblemet på riktigt. Du ska få hjälp mycket snabbare. Vi ska också påbörja jobbet med patientkontrakt som gör att de patienter som har komplexa behov och behöver flera vårdinsatser, de ska också ha en plan för hur hela den vården ska genomföras på så kort tid som möjligt. Dags för oss. Pengar till sjukvården. Ulf Kristoffersson är med oss nu i studion. Varför just sjukvården idag? Ja, det kan åtminstone delvis kopplas till att Jimmy Åkesson nu har deklarerat att Sverigedemokraterna ska bli det nya sjukvårdspartiet i SDs vårbudget som kommer imorgon. Så ska det vara väldigt stora satsningar på just sjukvården. Och ju svagare Moderaterna blir, desto tydligare framstår Sverigedemokraterna som Löfvens huvudmotståndare. Han måste möta utmaningarna från Åkesson. Mm. Den här patientmiljarden, det är bara en liten del av det som är att vänta, eller? Ja, och inte bara på grund av det vi pratar om nu, utan det är också Sveriges ekonomi är väldigt stark. Jag tror att vi kan räkna med en höstbudget som är fylld av stora och dyra reformer. LO-basen Karl-Petter Thorwaldsson, han talade idag om att man behöver satsa 70 miljarder kronor på välfärden de närmaste 4 åren. Riktigt så mycket kanske det inte blir, men inte långt därifrån. Nej. 1 maj idag alltså, statsministern höll tal på 2 ställen. Hur kändes hans tal, tycker du? Ja, förutom det här löftet om 1 miljard till sjukvården, patientmiljard, så var det väldigt mycket ett kärvt budskap med hårdare tag mot gängkriminalitet, hårdare markeringar mot att man kan inte acceptera att kvinnor tvingas bära slöja, och det fick han också mycket applåder för när han sa. Men han verkar trivas i den här barska rollen. Han utstrålar ett nytt självförtroende. Han har ju också vunnit respekt även hos politiska motståndare för sitt agerande efter terrordådet. Och dessutom så är Socialdemokraterna en uppåtgående trend nu. Mm. Vad talar för just det, att framtiden är ljus för Socialdemokraterna som parti som ju har... Ja, alltså motståndarlaget är ju så försvagat. Moderaterna är så svaga och ekonomin är så stark. Så att det talar för att det går bättre för Socialdemokraterna nu. Mm.